Andersen, bra boll och Sandberg kan spela in i mitten. Där är Djurdjic och där är Edmund Hammarby efter 6 minuters spel. Så kommer det första. Fransson, det går undan nu. Nyman vill ha bollen, han har den. Kristoffer Nyman kommer mot Simon Sandberg. Den tacklingen tar Nyman av bollen. Serar kommer skottet också som det brukar. Nej, det blir Jeppe Andersen rullar vidare mot Simon Sandberg. Sandberg in i mitten. Där, ja, där kommer målet. Sandberg som kommer här och Kacaniklic i mål! Alexander Kacaniklic nickar in 2-1 i den 23:e minuten. Nu blir det långa, långa bollen ut mot Sandberg. Inlägget är bra från Sandberg och där kommer Djurdjic kom in i den ytan. Här kommer Djurdjic och det är 1-0 för Hammarby! Passning av Bojanic. Måste man kunna träffa straffområdet. Eljotjek missbedömer det hela. Sandberg tillbaka till Kacaniklic. Kacaniklic 2-0! In av väggen. Ja, det är en klack och det är din spel och det är nästan träffar Moe Trängsel kommer loss. Nästan och det är ett mål! För Hammarby! Och är det inte Simon Sandberg som gör det? Det är det! Ja, jag tror att Hammarby kommit ut och gjort en väldigt bra bollvinst i uppspelsfasen som vi såg många gånger. Han Moe som trocklar sig igenom där och... Ja. Nilsson vidare mot Sandberg, en fin öppning. Simon Sandberg med inlägget här och här är Gustav.